Oskar Engsund, Luleå Hockey. Dagar kvar till Champions Hockey League-premiären. Vad har du för förväntningar, för förhoppningar inför den här säsongen? Det är väl att det ska bli en riktigt rolig säsong för laget. Och det här med SHL är ju verkligen en bonus. Få åka runt i Europa och spela och de får komma till oss. Det ska bli kul att se hur vi kan stå emot europeiskt motstånd och se hur de ligger och lag, hur bra de är och vad SHL står och ja, vad vi står som sagt. Så här ser det riktigt roligt och förväntningarna är ju att det ska gå bättre än förra säsongen. Så en finalplats i SHL och finalplats i CHL, det är väl det vi strävar efter, vi vill vinna. Det är höga mål. Ja, verkligen, och det tycker jag vi ska ha eftersom vi var så nära förra året. Så, och man vill ju alltid bli bättre, så det, jag tycker det är bra mål och ja, vi vill vinna det vi är med i. Förstod att du var lite extra nyfiken på Belfast? Ja, verkligen. Det är ett riktigt häftigt ställe om man har kollat runt lite. Och det är inte kanske det landet man åker till så där på, om man ska åka iväg med familj eller vänner. Så det ska bli extra roligt att åka dit och sen se hur deras liga är och det laget är. Det ska bli väldigt intressant att se. Vad vet du redan på förhand då? Ja, att de är fysiska. De spelar mycket fysiskt har vi väl sett. De hade väl någon träningsmatch här mot Mora, så där var det mycket fysiskt spel och lite små sena tacklingar. Så man får vara med när man är där, men det ska bli ändå kul att se hur de är. Så du har redan scoutat dem? Ja, men lite så. Jag hörde Strid så här innan vad han sa, så det är väl det jag har hört. Så nej, men det ska bli intressant och vi vet ju att alla slår alla lite förra året i CHL, så det är väldigt tajt liga nu för tiden.